Vad händer om en kommun gör uppror mot staten? Det är oklart, för det här är första gången det händer. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. I veckan tillkännagav Blekinge kommunen Sölvesborg att man ämnar utmana Migrationsverket och inte ta emot de nyanlända man tilldelas. Oavsett vad man anser om detta så är frågorna många. Vad händer egentligen vid en konflikt mellan kommun och stat? Hur ser kommunernas ekonomi egentligen ut? Och vad säger konflikten om den svenska demokratins tillstånd? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem på det digitala, decentraliserade sättet genom att frivilligt stötta mig genom något av betalningssätten här ute till vänster, precis på samma sätt som den brittiska vänstertidningen The Guardian gör nu för tiden. Glöm inte heller att prenumerera och klicka i klockikonen så du får en notis när jag publicerar mina nya filmer, vilket jag gör som ett urverk varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om kommuner, konflikter och kontroll. Häng med! Sverige är en så kallad enhetsstat. En enhetsstat är en statlig enhet med centralt styrd lagstiftning, till skillnad från exempelvis en union eller en federation där flera självstyrande enheter med egen lagstiftning ingår. Det är vanligt att även enhetsstater har långt driven maktdelning mellan centrum och periferi. Den svenska enhetsstaten har ett så kallat flernivåstyre där makten är uppdelad i kommuner, vilka ingår i regioner eller länsstyrelser som i sin tur lyder under den svenska staten. Många lekmän blandar ihop vilken nivå som styr vad, vilket gör det lätt för politiker att underkänna meningsmotståndares argument på teknisk grund. Talk to the hand, 'cause the face don't want to hear it anymore. Genom att helt enkelt skjuta ifrån sig ansvaret till en annan nivå och samtidigt avfärda argumenten som irrelevanta i ljuset av flernivåstyrets utformning. Det är just därför viktigt att veta vilka beslut som fattas på vilken nivå. På statlig nivå så styr regeringen Sverige genom att genomföra riksdagens beslut. Det är också på statlig nivå som man stiftar nya lagar och beslutar om lagändringar. Till sin hjälp i detta arbete har regeringen Regeringskansliet och cirka 350 stycken statliga myndigheter som till exempel Polismyndigheten, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap och Migrationsverket. Regionerna existerar för att samordna samhällsfunktioner som flera kommuner delar på, till exempel hälsovård, sjukvård och kollektivtrafik. Regionerna hanterar också övergripande ekonomiska frågor och beslutar om skattenivåer. På kommunal nivå ansvarar man för den mesta samhällsservice som finns där kommuninvånarna faktiskt bor, till exempel förskola och skola, socialtjänst och äldreomsorg. Kommunens högsta beslutande organ är kommunfullmäktige, vars mandat regleras av kommunallagen och av väljarstödet. För att säkerställa att samtliga dessa nivåer i flernivåstyret sköter sina åtaganden och förvaltar sina befogenheter på ett korrekt sätt kan respektive nivås beslut prövas i den så kallade förvaltningsdomstolen. Förvaltningsdomstolen är en domstol som främst avgör mål som rör förhållandet mellan medborgare och det allmänna. En tvist kan till exempel uppstå om en eller flera medborgare i en kommun är missnöjda med att en statlig myndighet har ålagt dem en ny plikt eller ett nytt uppdrag som de inte vill utföra. I don't want to do this anymore. Eller som de upplever sig sakna finansiering för att utföra. I Statistiska centralbyråns sammanställning av kommuner och landstings preliminära bokslut för 2018 redovisas en finansiell försämring på 12,1 miljarder kronor sedan 2017. En fjärdedel av Sveriges kommuner, 24,8% eller drygt 72 av 290 kommuner, redovisade negativa resultat, vilket är mer än en tredubbling jämfört med året innan.
Under 2019 beräknas minst en tredjedel, alltså 110 av 290 kommuner, göra negativa resultat och trenden accelererar. Many Bothans died to bring us this information. Kommunernas samlade ekonomi är nämligen nästan omöjlig att få en vederhäftig bild av. En kartläggning av Sveriges kommuners årsredovisningar gjord av Lunds universitet riktar ett dräpande underkännande mot de kommunala redovisningsmetoderna. De kommunala årsredovisningarna innehåller få mål, mått, uppföljningar och analyser avseende den samlade verksamheten. I förvaltningsberättelsen saknas information om hur den samlade verksamheten är organiserad. Det saknas en analys av den samlade verksamhetens utveckling, mål samt av koncernföretagens ekonomiska risker respektive verksamhetsrisker. Presentationen av redovisningsprinciper är många gånger otillräcklig med avseende på omfattning och tydlighet. Kvaliteten på tilläggsupplysningar varierar stort. Det finns också betydande avvikelser från tillämplig normering. En samlad bedömning av kvaliteten på den sammanställda redovisningen i Skånes kommuners årsredovisningar är att den är otillräcklig som underlag för såväl styrning som uppföljning. För att tala klarspråk, hur kommunerna presterar mäts inte. Say what? Det går inte att förstå hur de är organiserade. Man bryter mot gängse redovisningssed. Kommunernas årsredovisningar bedöms som helhet otjänliga för att kunna förstå och styra dem. Det går varken att utläsa vad som egentligen kostar eller hur kommunen egentligen mår. Informationen lyder under offentlighetsprincipen men är strukturerad på ett sätt som gör det omöjligt att se vad som pågår. Hade motsvarande situation förelegat för ett företag hade styrelsen omedelbart dragit i handbromsen och krävt en genomlysning av hela verksamheten med hjälp av externa revisorer eftersom otydlighetsförfarandet för ett noterat bolag i alla fall sannolikt hade varit kriminellt. Detta gör man inte med kommunerna. Enligt 2 stycken utredningar från Statskontoret stärker istället staten sitt grepp över kommunerna med allt fler riktade och icke-transparenta statsbidrag som genom betungande administration gör situationen än mer svåröverblickbar. Den kommunala finansieringsprincipen, som i sin nuvarande utformning har existerat sedan 1993, innebär att kommuner och landsting inte ska behöva höja skatten eller prioritera om annan verksamhet för att finansiera nya uppgifter som de tilldelas av staten. Detta avtal hedras inte. Istället lägger staten ständigt nya krav på kommunerna utan att öka finansieringen. Till exempel ska kommunen enligt lag tillhandahålla försörjningsstöd, personliga assistenter, ge grundutbildningar till barn och vuxna men förväntas ta ut detta på befintlig lokal befolkning via kommunalskatten. Med en stor inflyttning av lågutbildade eller arbetslösa blir bördan för stor för kommunerna. Flernivåstyret är trasigt och kommunerna börjar revoltera. Kommunanställda i exempelvis Filipstad uppviglar nu aktivt andra kommuner till uppror. I Sölvesborg i Blekinge går man vidare med en handlingsplan som vägrar ta emot de nyanlända staten ålägger dem. Skånska Staffanstorp har i strid med kommunallagen anställt privata säkerhetsvakter för att komplettera den polismakt man uppfattar otillräcklig och driver nu ärendet i kammarrätten. Detta är för Sverige en exceptionell situation. På bara ett drygt decennium har den politik som bedrivs på statsnivå lyckats destabilisera månghundraåriga administrativa och förtroendemässiga strukturer. Oh fuck, I can't believe you've done this. Det är nu tydligt att inte heller den svenska byråkratin är immun mot vanskötsel. Den italienske författaren och filosofen Niccolo Machiavelli beskriver i sin realpolitiska bok Fursten hur en härskare som upplevs illegitim och inkompetent förlorar kontrollen över sina vasaller när dessa istället bildar egna allianser för att lösa sina lokala problem. Om fursten svarar med våld för att återta kontrollen utan folkets stöd
förenar han istället sina motståndare och störtas. Det är angeläget att förstå att Sveriges statsbyråkratiska stabilitet och sammanhållning inte är en naturlag. Förtroendet mellan medborgare, kommuner, regioner och stat är redan nu destabiliserat och situationen måste omgående åtgärdas för att inte förvärras. En del av problembilden går att härleda till att regeringspolitiken i allt högre grad saknar ett folkligt mandat. Avtalskonstruktionen runt JÖK-överenskommelsen är ett slugt sätt att behålla makten, men den politik man driver företräder enligt aktuella opinionsundersökningar mindre än 40% av befolkningen. Sverige befinner sig i en situation där valutan är i fritt fall. Enligt John Hassler, professor i internationell ekonomi vid Stockholms universitet, har Sverige även näst lägst BNP-tillväxt per capita i hela EU. Exporten är historiskt låg, mitt under en brinnande högkonjunktur. De svenska hushållen är några av de mest belånade i hela EU och 60% saknar samtidigt besparingar för att hantera oförutsedda utgifter. Uppe på detta betalar svenskarna sammantaget mest skatt i hela världen, samtidigt som skolorna saknar 77 000 lärare över de kommande 5 åren, där polisen saknar resurser för att hantera den ökande kriminaliseringen av stadsmiljön och allmänvården går på knäna. Man har även genomdrivit en energipolitik som med stor sannolikhet kommer att skapa strömavbrott under köldknäppar, samtidigt som världen står på tröskeln till en global lågkonjunktur. Tell me more about your familjevecka. Att som regeringen nu gör på egenmäktig moralisk grund dra på kommunerna ytterligare välfärdskostnader istället för att banta budgeten är inte verklighetsförankrat. Pendeln riskerar inom kort att slå tillbaka med en kraft så stor att konsekvenserna är svåra att föreställa sig. Vi ser sannolikt början på detta i Sölvesborg, Filipstad och i Staffanstorp. Från statsnivån gör man gällande att kommuner som inte fogar sig efter regeringens krav kommer att fällas i förvaltningsdomstolen. Det är högst sannolikt. Men vad händer den dag ett större antal kommuner inte erkänner förvaltningsdomstolens beslut och istället vägrar genomdriva en politik man inte uppfattar sig ha ett lokalt demokratiskt mandat för att driva? Fängslar man styret? Drar staten in polisen och utjämningsbidragen? Ställs kommunen under tvångsförvaltning? Det finns inga svar på dessa frågor eftersom det aldrig har hänt. Men konflikten är nu verklig och kommer att behöva hanteras med mycket stor skicklighet om flernivåstyret i sin nuvarande form ska kunna räddas. I boken Why Nations Fail från 2012 beskriver författarna och forskarna Daron Acemoglu och James A. Robinson de mekanismer som utlöser politisk och nationell kollaps. Gemensamt för kollapsande samhällen är en avsaknad av inkluderande beslutsfattande, där istället en mindre grupp människor kontrollerar de politiska institutionerna och utesluter oönskade perspektiv. Har denna icke-inkluderande elit samtidigt en benägenhet att extrahera allt mer skatt från de medborgare vars perspektiv man inte inkluderar, så sår man frön av missnöje som förr eller senare riskerar att bryta ner de institutioner som kuvat dem. Weeds growing, creeping up through cracks in the street. Tycker du att det är rimligt att inkludera de som förväntas betala i beslut som rör nya kostnader, snarare än att på moralisk grund egenmäktigt fatta kostnadsdrivande beslut? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Har du egna erfarenheter av kommunernas finansiella situation? Dela i så fall gärna med dig av dina upplevelser i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag är livsstilsmässigt en libertarian. Men finansiellt konservativ. Man slösar inte med andras pengar. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.
Hej!